Vi är i Toledskyrkan idag den 17 januari 2021 för att minnas, tacka och be för dem som genom döden har tagits ifrån oss. I ögonblick av sorg är Kristus mitt ibland oss och styrker oss med sitt ord. Saliga är de som sörjer, de ska bli tröstade. Jag läser ur Matteus evangeliet. Jesus sa: Kom till mig alla ni som är tyngda av bördor. Jag ska skänka er vila. Ta på er mitt ok och lär av mig som har ett milt och ödmjukt hjärta. Så ska ni finna vila för er själ. Mitt ok är skonsamt och min börda är lätt. Låt oss be. Barmhärtige Gud, du är vår tillflykt från släkte till släkte. År och dagar skiftar, men du förblir densamme. Gud, din nåd bär oss i liv och död. Vi tackar dig idag och minns följande människor som genom döden har tagits ifrån oss. Tamara Hedlund. Dagny Sångberg. Bruno Söderblom. Birgit Olofsson. Elis Antonsson. Dick Kärla. Hilka Savolainen. Gerda Sörensen. Svea Claesson. Kerstin McDide. Gunn-Britt Kalin. Agneta Storm. Anders Ögren. Kjell Pettersson. Kari Salo. Siv Sjöling. Leif Hedström. Eva Angerfors. Gud, låt ditt ljus lysa för levande och döda.
Gud, vi ber för alla som sörjer. Var dem nära. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Gud, till dig har vi överlämnat alla dessa människor. Till dig överlämnar vi oss själva. Hjälp och bär oss i vår sorg och saknad. Bevara oss nu och i evighet. I Jesu namn. Amen.